Det är kväll. Stjärnorna blinkar på himlen och ljuset från månen lyser upp skogen. Det är dags för våra små kampare att krypa ner i sina sovsäckar och drömma om nya äventyr. Godnatt, små kampare. Men vänta, vad var det för ljud? Är det en grizzlybjörn? Eller kanske en hungrig varg? Aha, det är de små skogsdjuren. Det är dags för dem att sova också, men de är fortfarande vakna. Vill du släcka ljusen och skicka dem i säng? Ingen mer rock'n'roll för dig ikväll, David. Det är dags att sova. Godnatt, lille hackspett. Titta, Olivia leker fortfarande med sina tama insekter. Du kan fortsätta leka med dem imorgon, Olivia. Godnatt, lilla jordekorre. Jonas huvud är alltid fullt av idéer och på kvällen kan det vara svårt att somna. Kanske kommer han att drömma om sitt nästa mästerverk. Godnatt, lille skunk. Cindy behöver sova så att hon blir utvilad inför den stora matchen imorgon. Hon är så nervös. Vi hoppas att hon kan somna. Godnatt, lilla rådjur. Sandra, vi vet, du älskar kvällen eftersom du kan titta upp på stjärnorna och månen. Men det är sängdags. Godnatt, lilla räv. När Jasmin dansar glömmer hon bort allt annat, även att gå och lägga sig. Godnatt, lilla björn. Niklas vill fortsätta leka med sina klossar, men nu är det dags att sova. Godnatt, lille mullvad. Nu sover alla de små djuren i skogen. Nästan. Godnatt, små kampare. Nu sover de och drömmer om nya äventyr.
Är du redo för sängen? Har du borstat tänderna? Då så. Sov gott, dröm sött. Och glöm inte att släcka lampan.